Säger kvällsugglan, Magnus Nyqvist. Yes, sir. Jo, på del 1. Men jag nu står där. Vad heter det? Där hittade jag en väska. Och det gick så lyckligt till att den blev sedd. För jag la den dels på min Facebook. Och sen la jag den också på två olika anslåstavlor. Och sen fast den finns den även med på del 1. Min första, eller vad heter det, på del 1 på den här YouTuben. Första videon då. Nu är klockan faktiskt snart 1 på natten. Jag tänkte skulle jag klara den här sista delen också. Del 2 där jag tror att det blir skräckligt. Så jag gjorde ett bildspel med de här klipporna där. Så jag har ju liksom... liksom tagit bort namn där och liksom varför de var olika färgsträckorna och fyrkanter och runda grejerna där, så att jag har dåligt namn och profiler där liksom då, så att inte de ska behöva synas och även telefonnummer och sånt där då, så att jag, men det var så att då fick jag svara ändå. Det var en mamma till en dotter då som berättade att så att, och sen försökte doktorn ringa mig då, men det kom aldrig fram, så ringde jag upp det där telefonnumret och då. Så man är jätteglad då, så att jag säger inga namn eller vad man jobbar eller så där, utan men man bor ju här då i Wien, så att vi bestämde träff imorgon då en viss tidpunkt då, så att det ordnar sig, så att den upphittade väskan som jag då hittade i Sloboden här då vid Västringboden nu då kommer till rätta, så kommer till sin rätta ägare imorgon, så att då får ni se bildspelet här nu då. Ha det bästa, hoppas vara redo med och tro på själva. Hej hej. Underbar kväll. Solen går i älven här. Solen går till bakom bergen där borta. Vad fint det är. Sagolikt vackert. Ja, jag ska ta... Gå åt andra hållet ser det ut sådär. Mot söder. Jag vet inte. Det är genast blivit lite svalare här på kvällen nu, så nu är det väl är det där nere mot, ja, vad kan det vara, visst en 3 grader någonting. Ska kolla sig av telefonen, visa då, kan vara kul att se ett ögonblick. Ja, 6 grader visade telefonen nu då, så att det var lite, det är väl olika för så man är och så, men det är väl trevligt då. Trevligt att se folk lite överallt sådär. Där var vi i Nista på den sidan. Nu åkte jag kustvägen bortåt sådär och vände.
Vilken otroligt fin kvällshimmel. Alltså, det var jätte... ska vara lyxstolpe i vägen också. Det är ju typiskt. Så, nu då. Jag var 57. Så jag tänkte, nu har jag fri. Så där är kväll. Den andra hade jag bott. Så. Ursäkta. Det kommer bli lite skärpa också. Sådär. Skönt att komma ut såhär. Vi får se vad den här säger nu. Den är ganska... det är lite salare nu då. Så att... ha det bäst. Den här lyser fint där. Och sugen jag blir att spela tennis. Ja. Och sen barngolf. Och sen testa lite med basketbollen där borta. Kan jag göra sen också. Så jag har en bolbana också. Det skulle kunna spela lite bol också. Himla mycket kul det finns att göra. Hur mycket som helst. Ja, hjälmen på trilla av. Nu är det alldeles öde och tomt och allt. Tomt, så tomt det kan bli. Ja, folk är väl i sina stugor här runt omkring och ja, hörna på campingen. En del kampar väl campingvagn, en del hus. Jag vet inte om det är någon som tältar nu redan kanske, men så stugorna finns ju där och husvagnar, det är ju bra. Ja, men ha det gott allihop, ha det bäst. Hej, kan man sluta med den där vinden där? Alltså. Ja, jag kommer lite närmare den här, just det där. Ja, men passar bara att ha det jättefint ju. Kom på att jag... höll på att glömma bort den här. Men det är tur att det är så pass svalt som det är ute. Så att hade det varit typ 30-40 grader varmt i solen, då hade det varit soppa inuti. Så att nu är det lite mjuk bara. Så att det var tur det. Tur för mig det inte det. Så att det annars kanske det hade varit alldeles kvalitigt med glass i väskan där så småningom. Men där, ja, den brukar väl hålla ihop dem där. Men det har väl varit goda rätten som den sitter ihop någorlunda i alla fall. Ja, den sitter ihop ganska bra. Så att jag ska ta mumsa i med den här GB-samlingen. Nu slog klockan på kyrktornet här 10 slag där. Klockan 22.00 nu. Jag undrar med sina pepparkorv här. Lite kryddstark som det värmer väl upp lite gärna. Jag brukar köpa chili också ibland så där. Min peppar räcker väl bara till. Just nu. Ja, glassen gick det bra att få i sig. Den har blivit lite mjuk och sådär. Men gick det bra. Jag tror jag kom på den. Det var typiskt. Men man hade glömt bort den till Simon. Jag behöver bara stoppa in i frysen annars. Då. Jag hade fått göra så att. Men det var en GB sandwich. Så att det skulle få den med sån ikväll. Så att. Ja. Jag ska ta mumsa vidare här. Så att jag ska ta en liten tur till innan jag gör kvällen. Så att. Kan avsluta med barngolfen här då. Ha det bäst. Var nöjd med allt vad livet är, trallala. Jag får säga som björnen Baloo. Pepparkorven nu i detta fallet då. Kittlar dödskönt i kistan. Jag värmer upp. Faktiskt, det känns lite värmare i kroppen nu faktiskt. Att nu ska jag ta lite tur till innan jag åker för ikväll. Så vi säger tjo, hej, ho, ho.
och ja. Hej. Nästan lite lustigt. Jag tror det var en pansoloa. Sen när man äter sån här, jag köpte sån där på Ica ikväll faktiskt. En sån där baguette med sån här kolett och kloddröra i då. Så jag har gått hem och mumsa på den. Så att det är en annan som har fått mumsa tidigt. Tidigare idag kanske då. Så nu ska jag ta åka åt det hållet där. Nu är klockan. Vi ska se det och sådär. Oj, kolla. Nästan nollgradigt här ju. Tror att marken är torr asfalt här. Så man kan tända här. Så se, ursäkta. Där. Jag fumlar till det här med den här. Jag skulle göra så här. Nu ser man det går där. Man har tummen mitt i handen ibland. Verkar som. Där, så ser nu. Stannar den igen. Där. Så stor någon skön. Ursäkta att det krånglar lite med telefonen. Där. Lite sådär. Ja, det är lite amatörfilm som man säger så. Så att jag är inte någon expert. Jag är inte. Ja, men jag tycker det är kul att filma. Det är jätteroligt. Så då åker vi vidare. Tut åt det hållet. Här är det som sagt var lugnt på byn här då. Så att de här fjolkar till sig. Det är lite kyligt. Visa den där. Se vad jag har för. Bara kolla den nu. Här är den hemmen. 49, 31, 59. Jag behöver bara kolla sig ibland. Hur långt jag har kört och sådär bara. Ja, det börjar bli dags att rulla hemåt. Det är lite svalt, det börjar kännas som fingrarna när man kör så där, fast jag inte ska då. Det vill bli lite svalt om fingrarna. Så att, ja. Ja, jag stannade där för jag hittade en pantbucka runt hörnet som var ganska hopknölad. Men jag fick väl till den ganska bra ändå så här, så att det var lite arbete. Men jag lyckades fick till den så att stationen ska kunna gå läsa. Det ska väl vara pant på den i alla fall. Jo, det är pant på den där. Ja, den här trepinnen, det är en grötslev egentligen, eller som man ska kalla den också. Så att den är perfekt att knöla ut sådana här burkar med. Så att då blir det väl förstås, ja inte ska jag säga, för så, men det blir väl en spänn där kanske då, den här pantasen. Jag ska ta åka bortåt sådär, mot den, åt den riktningen. Hej! Vika lyser så tjusigt med lamporna där och alla möjliga skyltar där. Skyltar på också då. Det blir sista lilla trulluttagningen för idag. Här är den bara liten. Ja, då får vi säga tack för ikväll, så att jag ska försöka få ut dem här kväll nu då, så att i det här fallet när jag gör sådana här videor då är det bara att sätta ihop dem efter varandra så där då, så att det blir så att jag får så att jag kan redigera klart dem till en video så att det blir liksom, ja, för att jag ska göra del 1 och del 2 eller sånt där, eller så det blir antagligen det på den sättet. Så att men då säger jag som sagt var har fortsatt trevlig kväll i sitt minne sedan kväll, och så önskar jag en trevlig och fin vecka som kommer här då. Det blir väl måndagen den 8 morgon då, så att om jag är bra orienterad. Jag står söndag 7 maj då, klockan är 22 och snart 22-23 där vissa klockan just då. Så att jag skönt att komma ut, det var inte alls tänkt jag skulle ut, men det var väl meningen där då, komma ut till att vädra sig lite grann, så hade vi piggat upp faktiskt, det gör det. Så att ska hem och mumsa på min sån där baguette då, så att jag har inte städat efter någon där på parkeringen och inte gjort. Så den får någon annan ta hand om den plastförpackningen där som är. Jag har ju städat ibland och plockat i ordning. Plockat, tagit reda på lite ännu. Oj, så jag ser en pantbok som ligger här som jag ska ta. Ja, men så vi säger tack för kväll. Ha det bäst, var rädda med tro på själva. Hej hej!
det var väl klokt av Magnus att åka ut ikväll. Jag heter Aurora. Och jag måste säga att det var väldigt klokt val att Magnus att ge sig ut på mopeden en tur på kvällen och pina till lite grann inför kvällen ska sova sen och sådär. Så det var ju jätteklokt, eller så hur? Mycket bra val. Så att hade han bara legat hemma här och bara latat sig, då hade sagt slarv, det säger du jag, hade sagt i så fall, men det behöver jag inte göra nu då. Nu har han varit ute, så nu har han kommit hem, så han passar på att få sin pepparkorv här till frukost imorgon med lite bananer då. Han ska ta medicinerna, så det är väl jättebra. Så att, men då så ska vi tacka för oss med den här videon, så att Aurora säger hej då, på återseende i någon annan video. Hej hej, ha det bäst, tro på själva, var rädda med. Hej hej. Ja, det ska vi se här. Aurora var ju här innan. Hon ställde fram den här. Jag köpte en sån här på Ica innan. Sån här jättegod, så att jag skulle ta få undan mig lite extra. Så, ja, bananer köpte jag ju också då. För det brukar jag ha till frukost. Den bananen och en pepparkås. Så, där, så att det blir perfekt frukost då. Kanske får jag lite kaffe eller sådär då. Så att jag hittade den bara stolt här. Men så ska nog funka bra tror jag. Så att, men som sagt, ja, men det var skönt att komma ut och vända. Så att lufta sig lite grann och sådär. Så att, men ha det bra allihopa. Vi syns hos oss. Hej hej.